Gabbe, seger mot IK Sirius senast på bortaplan. Vad säger du om den matchen efteråt? Ja, det var en jätteviktig match. En match i två delar. Första och andra halvlek såg lite olika ut tycker jag. Första, vi backade hem. Lite tråkiga ut dem. Försökte kontrollera matchen. Sätter vi inte till allt för många lägen egentligen. De skapade inte så mycket heller första. Men tanken var att vi skulle accelerera lite andra när de blottade sig lite och tröttnade lite på oss. Och det tycker jag de gjorde där. Och med lite större skärpa så hade vi nog kunnat göra något mer mål där. Sen var man ju jättenöjd med 3 poäng givetvis. Sirius är duktiga och spelar bra fotboll så sätt, men tack till seger. Och du fick göra ditt första mål i Superettan där för Gais. Hur känns formen nu? Jag tycker formen känns bra. Det har ju varit en väldigt speciell säsong givetvis. Rehabilitering i 9 månader och sen rätt in i matchspel. Det är inte optimalt så att utan att få någon försäsong, utan någon grund att stå på. Men jag tycker sakta med 6 så tar det sig. Nu känner jag mig riktigt stark fysiskt. Och fotbollsmässigt börjar det komma också. Så men det känns positivt. Man vill avsluta bra de här matcherna som är kvar. Det känns också positivt för laget. Vi är obesegrade i 5 matcher och formstarkade i serien just nu. Vad talar för att det kommer fortsätta? Ja, det är upp till oss själva där, att vi fortsätter ha samma inställning inför varje match och på träningarna på veckorna också. Där. Vi har haft bra träningar, bra fart och bra fokus. Och fortsätter vi med det bara så då tror jag vi lägger grunden för att göra en bra avslutning här. Så det ska vi göra. Landskrona väntar på lördag imorgon. Några tankar inför den? Ja, de har ju blandat i ett här verkligen. Landskrona är spelande lag. Duktiga, vi spelar lite kort och inte blyga för att slå lite längre heller bakom, så tycker vi har ganska bra koll på dem och vi har matchplanen klar så att vi bara går ut och genomföra den. Så säger jag lycka till och så ses vi då. Jajamän.